Välkommen till den dimmigaste morgonen någonsin. Jag ser ingenting. Så, god morgon. Mycket varmt välkomna till en ny video här på kanalen. Det är jag som är P-Staffan, ifall jag har glömt bort hur jag ser ut. Det var så länge sedan jag vloggade eller något sånt. Senast jag la upp någonting, det var när det var nyår. Och jag bara typ såhär. Jag kommer lägga upp massa grejer. Det gick ju sådär, måste jag väl erkänna. Men orsaken till detta är för att jag funderar ofta. Alltså typ såhär, jag vill lägga upp massa content. Men jag är lite osäker på vilket håll jag ska gå med mitt content. Vilket gör jag lite såhär, lite jobbigt. För att jag vill att det ska vara så bra content som möjligt såklart. Men ja, så att jag har funderat över gamingkanalen, jag har funderat över Twitch, jag har funderat över allt möjligt. Och kommer fram till, jag vet inte vad. Fråga, det är egentligen, vad vill ni se på? För att, ja, jag skulle kunna posta vloggar här hela tiden egentligen. Det är typ så här, gå igenom alla val som jag har att ta. Men samtidigt vill jag göra en massa sketcher, sådana grejer, ni vet, med mina karaktärer. Så då funderar jag på, jag gillar barnkanalskaraktären väldigt, väldigt mycket. Så då funderar jag på att skapa en ny kanal, bara till honom. Men samtidigt vet jag inte, min kanal är full med så mycket skit, så jag vet inte. Vad tycker ni? Skriv en kommentar. Välkomna till min butik! Yeah! Så välkomna till den lilla butiken med det stora innehållet. Jag har masker. Ja, då är det 20-tal och det är Trump och det är djurgrejer och det är ballonger där borta och jag har nyckelringar. Och... Kolla här, folieballonger och vanliga ballonger och massa gamla skämt. Och gissa vem det är som snurrar på den här videon? Det är jag! Här är klassiker. Den här har jag spelat in film på. Den här har jag spelat in film på. De här har jag spelat in film på. Den där har jag spelat in film på. Vad har jag gjort mer? Knallsnören har jag gjort. Kolla, där är jag igen! Massa filmer har jag gjort. Och mer filmer borde det bli. Jag skulle behöva några till faktiskt. Klibbiga handen. Eller sladderdask ifall man är en gammal Malvin Studio-fan. Kanske borde ha en sladderdask-film som rullar här i butiken. Det här var kul. I alla fall, propellerkeps, klassiker, horseplay, allting sånt. Nice, nice, nice. Så idag har jag ett mission. Idag ska jag bygga om lite här på väggen. Här borta, här som Star Wars. Här ska jag hänga. Jag ska hänga om den här väggen här idag. Så jag började plocka bort lite här igår. Så det ska bli Star Wars. Och så ska det bli Batman Superman. Ska försöka komma upp där. Och sen så även typ Harry Potter. Så det blir så här licensvaror typ som hänger där. Det kommer bli. Kommer bli fett, tror jag alltså. Det kommer vara nice. Så att ja, om ni är i krokarna i Halmstad, kom in för guds skull, så hej! Köp någonting, ha det om det gött! Okej, jag har en lite lugn stund just nu. Så att jag har varit ute och tagit lite kort på fasaden, så här ser jag ut. Och jag är typ klar med väggen där borta. Det blev inte riktigt som jag hade tänkt mig. För att jag hade tänkt att få plats med mycket mer. Men det blev full efter att jag fick upp Scream typ. Nu Scream och Darth Vader och sånt. Och sen så har jag byggt om den här väggen med indianer och allting sånt. Och hela väggen bort här. Så att det är massa roligt. Jag har köpt den där. Och jag har köpt den där till Terabitlan. Nu ska man ha på sig dem i kiosken. Det kommer bli fett kul. Och så blåst upp lite mer ballonger här. Så här är en ananasballong. Och så lite happy birthday och lite sånt fint. Och kolla här. Gillar man enhörningar så är det här perfekta. Samma på den där. Gud vad fint! Gud vad fint! Så, slut för dagen. På väg hem. Nästan hemma redan faktiskt. Så att ni har visat hela min fantastiska vandring genom det mörka Halmstad. Som, alltså det känns att man ändå närmar sig sommaren. Vilket ju är underbart. För att det är ljusare för varje dag som går. Oh, vad härligt. Kan du tänka att det är typ så här 3 månader kvar tills det är midsommar. Okej, det är typ 4. Men vi låtsas att det är 3. Vi låtsas att det är mars. Vi låtsas att det är mitt i slutet av mars också. Så att
bara för att det ska kännas ännu kortare liksom, helt enkelt. Vad har du för planer för sommaren? Det är ju dags nu att börja planera en semester när man ska ta ledigt och allt sånt. Jag har ingen aning vad jag ska göra. Plus att jag ska vara lite ledig i mars, tänkte jag. Men vet inte vad jag ska göra, så att har ni några förslag, skriv i kommentar. Kanske blir en P-tour runt om hela Sverige, vem vet. I alla fall, ni får ha en fortsatt bra dag. Tack så mycket för att ni har tittat idag. Jag tror inte att jag kommer göra någonting mer nu, men det kanske jag gör. Så att vi får se om det kommer något mer, annars får det vara bra. Vill du ha mer P i din vardag? Lägg till P Staffan på sociala medier.